morgon. Herregud, jag har typ inte sovit någonting i natt. Men trots det är man faktiskt inte så jättetrött nu, så det är ju skönt det. Vi håller på och ska packa in i bilen nu och sen väcka barnen och dra. Men nu kör vi till Sälen. Framme i Branäs! Nu sitter vi i sittliften. Hello! Yay. Tack Mats för låna och hjälm och briller. Yay! Alltså det är helt... Nu är det största! Det är helt jättefint här uppe med all snö. Det är jättefint. Det är lite sol som kommer in emellanåt. Men imorgon så skulle det bli superfint väder, så vi hoppas att det stämmer. Men det är fortfarande är inte så fint, jättevackert ändå. Nu ska vi se så vi har alla flygarna. Nu är vi framme. Vi har åkt lite. Ja. Skidor, hur känns det? Det känns bra men ganska kallt. Är det kallt? Och ibland får jag lite värk i benen när jag kör. Ja, det är... Visst är det härligt här, Jolin? Ja. Vilket fint väder det blev. Super, super fint. Vi har precis ätit lite lunch och nu ska vi åka skidor igen. Ny dag! Kaoset då för att få på sig all jävla. För att överleva dagen i kylan. Det är inte så kallt. Ligger du och chillar i snön, Jolin, eller? Är det skönt? Här är våran stuga. Vi filmar den lite utifrån. En helt fantastisk dag att vakna upp till. Med blå himmel och sol. Där ser stugan ut. Alltså bara att få se det här landskapet. Alltså. Det är så himla fint. Är ni redo för en dag i backen, grabbar? Ja.
dag. Det går typ inte att fånga på bild, men det bara lyser. Så himla fint. Står efter mig då. Kolla vad du gör nu. Härligt Jolino. Bra jobbat. Här snygg är man i stugan. Underställd. Det här är bra också. Det tror jag inte. Socker. Nu har vi tjejmys. Vart är grabbarna då? De får ändå åker i backen. Så nu är det bara tjejer i stugan. Så nu har vi tjejfest. Woho! Är du dig nu? Och dig. Jaha! Okej. Vi är rädda. Så nu har vi tjejfest! Woo! Sara har fixat drinkar här. Lite prosecco och Fanta. Yay! Och skål! Vad ska vi ta här? Här! Om ni är fan. Nu gör hon. Sovrum. Vardagsrum och kök. Och sen är det ett loft. En bäddsoffa. Och säng. Här ser området ut. Här är stugan. Mycket bra. Vad säger vi nu då? Hej på stugan!